Ärade talman, bästa statsminister Rinne. I sitt tal igår sa den nyvalda ordförande för kommissionen, hon använde uttrycket 100 dagar. Alla som har sysslat lite med politisk historia vet att uttrycket 100 dagar härstammar från Franklin Delano Roosevelts första tid som förrätta statens president. Han höll ett tal den 4 mars 1933 inför jättestora utmaningar och då sa han att han snabbt ska skrida till åtgärder. Av din tid har en, av dina 100 dagar som statsminister har en 40 dagar går. Det betyder att klockan tickar och vi har ganska bråttom. Och därför hoppas vi att ni har så mycket tid som möjligt att ge all energi för att åstadkomma de beslut som vi behöver för att förhindra att klimatkrisen blir allt värre. Och till slut ännu några ord på finska. Toivotan, että teidän aikanne täällä on myötärinnettä eikä vastamäkeä. Kiitos.